Filip Sandberg, ni har gått upp till 3-1 i matcher här mot Malmö efter en väldigt stark vändning här idag. Ja, som du säger, det är en riktigt, riktigt bra insats då från hela lag och få en liten tuff uppförsbacke där i början. Vår femma inne på två snabba där och sen så sa vi till varandra att det kan knappast bli bättre och jag tycker vi kommer in mer och mer i matchen och laget också. Vi trummar på och vi får ettan där och sen så har vi bud på tvåan där med missat straff och ja, men det kändes som vi var nära hela tiden och sen kom det väl en liten islossning där, så det var skönt såklart. Det är inte första gången det kommer en islossning i tredje. Ni går och går och går. Känns som ni verkligen gör det i alla väder hela matchen. Ja, men som du säger, det har varit vårt signum hela säsongen och vi är trygga i vårt spel och vi gör de rätta sakerna oftast i 60 minuter och det är det där tålamodet som avgör, tror jag. Det är att vi behåller det nu i nästa match. Er kedja har ju också haft en oerhörd form, får man säga. Det kan du väl inte sticka under stolen med? Nej, det känns som vi har haft ganska bra flow i vår femma. Idag så var vi väl inte så bra som vi vill vara. Jag tycker ändå vi kommer in i matchen mer och mer och vi gör en helt OK insats efter våran start där. Men det flyttar på bra, så det gäller att vi studsar tillbaka snabbt här nu till nästa match. Vad har hänt med dig här under andra halvan av säsongen? Du har lyft enormt, måste jag säga. Ja, men det känns bra hela tiden. Det känns som jag försöker jobba hårt där ute. Det känns som jag har haft mycket lägen hela tiden, men det känns inte som pucken har studsat riktigt min väg. Och jag har väl inte tänkt så mycket på det, utan bara fortsätta bibehålla det där jobbet. Och det lönar sig nu här i slutet, så det är kul. Trots att ni leder med 30 matcher så måste man ju alltid vinna en match till. Det är så ni måste tänka, antar jag. Ja, men som du säger, det är alltid svårast att knyta ihop säcken. Och Malmö är ett riktigt bra lag och det är riktigt tajta matcher som vi såg idag. Det kommer bli en tuff match i Kinnarp, så förhoppningsvis så knyter vi ihop säcken. Vi ska prata lite annat än ishockey också, lite viktigare grejer. Det som hände i Stockholm idag, du är ju från Stockholm, du satt antagligen på bussen när det hände. Hur gick dina tankar? Ja, det är hemskt såklart det som händer. Jag har både familj och vänner hemma och man bad väl till övre makt att det inte hade hänt något. Med dem och, men det verkar vara ganska lugnt och det är ju tragiskt för de som är drabbade såklart. Och, man har ju traskat det själv liksom på de gatorna och det är hemskt. Vad gjorde du? Ringde du till dina föräldrar eller din bror, eller hur såg det ut för dig? Ja, så fort det kom ut där på Aftonbladet så ringde jag runt och kollade och det verkade vara hyfsat lugnt, så det var skönt.